Ska pappa prova med den här korken här. Här, hemmagjord kork. Mm, som en popper. Vad? Den korken. Den. Med krok. Nej, papp. Det är krok i den. Man får vara försiktig då. Mm. Det är från en vinkork. En flaska som mamma har druckit. Inte pappa. De var där direkt på korken. Och de är där. Åh, oh, jag hade hugg med korken! Och det har jag haft förut också, men de... De vill inte fastna. Jag provar några gånger i år med korken. Men inte fått något. De har... Jag har inte modifierat den mer med krokarna. Det är det. De har svårt att fastna på den, men de är och... De hugger på den. Den popprar väldigt bra. Nu var de där och tog igen. Den lurar ju dem. Nu var de där igen. Den lurar fisk, men... Krokningssystemet med en krok bakom funkar inte riktigt. Det är en kork som jag fiskar med, som jag satt en krok i. Konstigt va? Mm. Oh, där var de igen. Fiskarna vill hugga, vill äta på korken, men de fastnar inte. Pappa måste göra om lite så att det blir bättre krokar på den. Ser ju fint en poppar annars. Det är bara där. Krokningsgrejset. Måste få till. Jag tror jag måste få till en till tre krok. Mm. Skit också. Ja, det var pappa som sa att lite konstigt språk. Inte bra va? Är det? Jaha. Ja, jättetokigt ja. Hur ska jag få i en till krok? Vad är det roligt? Det här innebär ju pojkar, flickor, män och kvinnor. Det är säkert någon som har gjort det här förut, men jag har ingen aning. Jag har aldrig sett det. Men att man kan fråga mamma, pappa, ifall de ibland dricker något glas vin. När de där kom... Fasen! Kom igen då! Ät korken! Fastna! Man kan fråga mamma och pappa. Om de kan spara korkan av de två eller tre vinflaskorna de dricker per år. Och det här är en hel kork. Korkkork. Men jag har en hemma i plast. Plastkork
som jag tror ska funka. Där! Där! Åh! Den borde funka bättre. Och ja, för att återgå så då kan man ju sitta hemma och göra lite poppers själv. Experimentera. Måla lite och fixa och dona. Ja. På ett billigt och enkelt sätt. Ja. Ja. En dotter som håller med mig allt jag säger just nu. Ser en poppra jättebra. Den är inte så vacker, men det kan man också säkert bättra på. Det här var ett litet snabbt hafsverk. Som ändå funkar. Nu är de där. Yes! Korken ger fisk! Korken ger fisk!